lite av vi har härlig väder. Och man kan tänka vad man kan göra på den härlig väder i sommar. Idag min föreslår att vi ska gå till museet, till Tekniska museet. Och jag ska visa dig hur det är anpassat för rullstol. Och vi är på plats på museet, Tekniska museet. Våra gamla bulldofta. Den våning, det är plats som man kan testa olika saker eller spela på. Spela eller leka. Är det snabbare än kamera? Okej, vi kör. Snabbare än kamera. Plats på våra barn, ungdomar och vuxna också. På första våningen man kan se snygga gamla bilar. De är jättefina. Också lekrum som våra barn kan leka här. Och det är gamla rullstol. Det ser ut inte så. Det ser ut inte så bekvämt. Så det är vihartur så vi leva i polnu på den tiden. Och vi har så bekvämta rullstolar. Här i lite biografen man kan se hur har byggt våra Årestundbrunn.